Så ingen frispark. Hade kanske varit det för ett par år sedan, men inte nu längre inom italiensk fotboll. Riese. Vucinic. Handboll igen. Och då är det straff. Det är straff för Roma. Men det är en situation som föranleds. Visst inte frispark, men Roma har visat en enorm aggressivitet när de tappar bollen för att vinna tillbaka den och behålla trycket på Fiorentina. Tvingat till mycket långa bollar och vunnit tillbaka bollen massvis med gånger. Och nu ställer de en så pass allvarlig fråga att de får en straff här. Och vi såg det reflexmässigt ut. Jag tycker att det är en riktigt dömd straff. Ja, det känns så. Det man gör reflexmässigt ska alltså bedömas som avsiktligt. Det är Alessandro Gamberini som får bollen på armen. Och då lägger Francesco Totti upp bollen på straffpunkten. Har nu chans att göra säsongens andra mål i Serie A. Såg du han pusta där innan? Totti mot Frey. Francesco Totti. 1-0 Roma! Glädjekyssar på läktarplats. Jubel lika så när Totti hittar ytan in i stolpen. Frey går ju rätt. Ja, men det är en otroligt bra slagen straff. Hårt, lågt, distinkt. Bestämmer sig tidigt, men det syndes innan han pustade lite att den här straffen betyder mycket både för han själv och för laget. Fransmannen. Och det blir farligt. Totti! Här kommer 2-0! Det smalde igen. Francesco Totti, tvåmålsskytt. Och de har haft det jobbigt på de här inläggen. Fiorentina-försvaret. Ja, och så ser vi återigen den beslutsamheten. Bollen ska bara in. Va? Jag tycker man såg nästan, som jag sa, i blicken på Totti innan matchen börjar här att ikväll gäller det. Vi måste vinna nu. De har visat en enorm beslutsamhet i straffområdet. Och det är märkligt att han alltid dyker upp, den Francesco Totti. Det är ganska mycket folk i straffområdet. Men man blir inte direkt förvånad att det är Totti som nosar bollen. Men kolla vad många Fiorentina-spelare. Det finns mellan Totti och målet. Men det är också oerhört bra gjort tekniskt av Totti. Det är bollen stor. Totti lyckas suga åt sig bollen. Ja, det var oerhört stark i bollmottagningen idag. Han är rena bläckfisken i alla lägena. De Rossi. Spelar Totti. Totti lyfter in. Nick i mål! Fantastiskt mål! Fantastiskt mål! 3-0 Roma! Daniele De Rossi! Vilket fotbollsmål. Ja, det är helt rätt gubbar som gör målen för Roma. Ja, det syns så tydligt vad de vill göra ikväll Roma. De har gjort det fantastiskt bra hittills. Man vill spela ett litet längre spel från backlinjen för att inte riskera bollarna. Få Totti i sin skickliga roll som bollmottagare. Och sen har man Vucinic och Perotta som tydligt hotar djupled. I det här fallet när man kommer så här långt upp i banan och har haft några passningar så hinner till och med De Rossi från sin defensiva mittfältsposition komma in i djupled. Men det, vad har hänt med Fiorentinas försvarsspel? De som har sett så täta ut så här långt den här säsongen. Här läcker man från alla möjliga håll och kanter.